Mitt gäng! Hey! Kom allihop, kom allihop, får jag krama er allihop? Åh, oh, mitt gäng! Kom hjälp, bröder, kom hjälp. Allting här i staden har de bränt. Hemska vindar då när vi nerlägger staden i ruiner, elden tilltar vilda flammor när vår stad bränns ner. Och ni står där och väntar. Gapar när allting sker. Gapar när allting sker. Ni står bara där och gapar när vår stad bränns ner. Vi låtsas bygga då. Är alla klara? Ja. Varsågoda. Vi har pratat om att publiken som kommer till oss är vittnen, lika mycket som de är publik. Igår när vi spelade på Närsakar så öppnade sig rummet på ett annat sätt. Och det är samma föreställning, eller det är inte samma föreställning, det är samma berättelse, samma människor som återberättar det här, men på en helt ny plats med helt nya människor. Några dagar tidigare hade de varit i Oxie. Och Nydala, två förorter till Malmö som inte i vanliga fall har besök om den här sortens teater. Och ni står där och väntar. Gapar när allting sker. Det är så olika platser som det kan bli. Ungefär som man kan uppleva att Sopalovic i pjäsen får komma till olika platser. Där de möter olika människor, olika vittnen, olika publik till den här berättelsen. Så konceptet är att återskapa något av det som Sjopalovics teatersällskap upplevde. För författaren har ju berättat att när han var 7 år kom det teatersällskap till hans by. Så den här pjäsen är ju ett minne ur hans barndom. Oh. Precis. Nu är vi på vackraste scenen sedan, utomhusscenen i hela Sverige. Herregud, det kan vara spännande att möta publiken här. Ifall så krävs, så ska jag tvinga dig med våld ner i min säng och ta det där. Sen är din skönhet inte mycket värd. Här får du hemgiften. Oh! Så varsågod. Vad bränns ner. Vi talar just om det där, när är det tid för teater och när är det inte tid för teater. Klart att vi lever inte i en ockupation i Sverige nu, som tur är, och det här utspelar sig i en ockupation andra världskriget. Men jag har med mig erfarenhet som sagt, det här kriget i forna Jugoslavien 92-95. När kultur och scenkonsten inte visste egentligen. Hur ska man egentligen visa civilkurage med det, att spela eller inte spela? Du ska få smaka på råhet! Hörde ni vad hon sa? Hon hoppar upp på den där tunnan bara för att spotta på oss! Nassesvin! Fåskallar! Det är unikt. Vi är mini riksteater liksom. Herregud. Hur klarar vi det? Det vet jag inte riktigt. Men det är så att alla i ensemble tar sitt ansvar. Jobba, du kan ta den själv. Det går bra. Vi som teater är en liten teater. Vi vill
eller berätta de här stora frågorna. Och du är det! Du är rätt att säga det till mig! Sluta! Jag är medveten om verkligheten! Vilken verklighet? Vet du, denna här! Det som du har försökt att se med dina dumheter. Det här rummet, bordet, herres, Jeans, Elisabeth Sofias min. Vill du kanske säga att ni är verkligheten? Och vill du kanske påstå att vi inte är det? Oh, ni är min mardröm! Och inget annat! Hörde ni honom? Det räcker med att jag vaknar, ni är borta! Och en dag kommer du att vakna, min vän! Men det kommer inte att se så som du tänker och föreställer dig. Verkligheten är inte teater, inte mal. Har man inte mött Gud på 7 dagar får man vara glad om man träffar någon djävul den 8:e. Finns det någon? Så det händer något. Skrik och bit. Alltså det är ju dina tops. Ja, men jag ska sticka ut. Men nej. Jag får köra med den här. Jag får köra med din då. Vad är det här? Ja. Nej, det är det. Det står mitt på scenen. Ja, det står mitt på scenen, säger jag. Bra. Mitt på scenen. Den står där också. Den kan stå där när publiken kommer. Helst inte. Antingen om man bara rullar det, men det kanske det lossnar. Men jag tror att flätor är bättre, men jag sa att det verkar som att jag hade bränt mig. Ja, att det kan nog tillföra. Ja, precis. För jag gör ju det varje sommar, men det var ett tag sedan. Jag har inte, jag kan inte hitta min blus. Så det får bli den här blusen ikväll. Den är helt borta liksom. Det får bli den här skjortan ikväll, så jag är ledsen. Du är så snygg i den här. Eller hur? Jag ska prata med kostymavdelningen att du behåller det. Jag vet inte vad som händer. Jag skulle inte förvåna mig om de ligger i hotellet. Ja, säkert är de där. Ja, jag är så ledsen alltså. Men ja, det är bara vi som vet detta. Vad är klockan? 3-4 i. Vad skrattar du för? Skratta åt. Det är väl tillåtet att skratta. Är det förbjudet att skratta? Nej, då kommer Thomas och säger, ja men Susie, säger han så här. Vad händer med din blus, Susie? Han kommer inte att märka något. Det är klart att märka. Never ends. Nu har vi bara en liten tofs här som vi ska gömma undan. Har det en annan sida? Anders, kan jag be dig om en tjänst? Ja. Skulle du kunna kolla i Reikos bil där bak om där är någon påse där? Kanske går jag på någon publiken och kommer. Ja. I den svarta caddien. Om där är någon liten... Ska jag ta nyckel? Ska jag bara... Du ska få nyckel. Ja, ja. Det tror du inte. Nu ska du få se. Som en sån bulle. Om du tittar i påsen så ska det finnas något klädesplagg som är i den färgen. Påse. Jag vet inte vad det är färg på påsen, men det ska finnas en blus i den färgen. Och bak i... Jag tror att det är var som helst i bilen, bara kolla om det är en påse. Med något gult i, en gul blus. Du har släckt in min själ i den här flaskan och kommit till gängen. Jag tvingade en teaterchef att åka ifrån Hemse till Visby för att jag, min skjorta inte fanns. Och han trodde inte jag var klar. Jag spelade inte annars. Jag fick en åka hämta. Vad låg det? I bilen va? I bilen? Ja. Så, allas. Här är nyckeln. Jag blir ju rädd för mig själv. Ja men herregud, du håller ju reda på alla andra. Jävlar. Vad bra! Nej, det var... Och Simon Pippa! Du skulle inte vara så snäll och ta dig handen. Jag ser inget. Jo, det skulle jag om jag inte haft. Vi håller inflammation. Vi håller inflammation. Läs du i tidningen i morse. Nej, så titta. Nu kommer de ut. Pennkniven. Och daljan i knapphålet och flaskan i fickan. Under det här arbetet med Schapalovitjresande teatersällskap kring just vad är
vad är teater och vad är verklighet? Och var går gränsen mellan teater och verklighet? Finns det någon gräns? Han kanske spelade med dubbla masker. Ja, först skådespelarens mask och under skådespelarens mask galningens mask. Och vad döljer sig under galningens mask? Här? Skulle det vara? Ja. Han kunde ha varit motståndsman. Den där förvirrade tönten. Som förvirrad tönt och galen så, och medlem i ett resande teatersällskap så kunde han ju röra sig fritt som i var, hela var jag, vad är jag och vad är rollen och vad är på riktigt och vad är inte på riktigt? Behöver det vara? Behöver det finnas en skiljelinje? Han har sagt att de rätt ner korten när ska de dela tid. Imorgon säger de... Jag tycker det är spännande att jobba i ett nära, väldigt nära publiken. Avståndet mellan oss är ofta mindre än vad vi tror. För vi har mer än vad vi tror, så har vi ju gemensamma referenser liksom, på något sätt. Alla har vi varit barn, alla har vi sparkat en boll, alla har vi varit förälskade, alla har vi liksom... Sen om det har varit i den här sidan av världen eller på andra sidan jordklotet spelar ingen roll. Men vi har ju väldigt mycket mer gemensamt än vad vi inte har gemensamt, upplever jag. Och det är så fint när man upptäcker det och sen skapar ju det också en... att vi kommer närmare varandra och kanske att det undviker konflikter. Och jag tror att det är helande och dela sina, att det är läkande att dela sina erfarenheter och berättelser, liksom. Sin historia. Ja. Om 5 sekunder är vi kanske i England. Om 500 meter är vi kanske i 1800-talet. Genom en ödevärld fylld av skrik och gråt går vi genom eld med ett träsvärd. Wow. Gud vare med er. Tack för det. Hjälp. Malagile. Tack så mycket. Karaoke på fiesta nu för de som vill ha det. Hade du en till gäst? Hur många är vi nu? Det är jag, Filip, Ida. 2, 3, 4. Ja, okay, yes. Ja, ni får trängas lite. Kom, jag ska bara slänga in glädjen. Ja, precis. Hur många är vi kvar då? Vi är fem och då är vi åtta kvar. Bra. When I needed to assess you, I hated you when I asked you to.